Nintendo-bloggen här med vd för Bergsala AB, Örjan Öberg. Välkommen. Tackar, tackar. Vi hade några frågor här vi ville ställa dig lite om Bergsala och vad Bergsala gör här idag. Så jag tänkte börja nu då. Skulle du kunna berätta lite om din roll hos Bergsala? Vad det är du egentligen gör på dagen när du kommer till jobbet? Ja, mitt huvudansvar är ju Bergsala AB då. Vi ansvarar för Nintendo i Norden, Baltikum och Island kan man säga. Så det är ju mitt primära jobb att se till så att det fungerar och vi kommunicerar det Nintendo vill och skeppar de spelen vi ska göra och tar ansvar på alla olika sätt egentligen. Följer lagar och regler och sånt. Det är mitt huvudansvar. Okej, jag förstår. Sen måste jag bara fråga, efter många år har vi åkt förbi era lokaler, hur känns det på morgonen att gå till jobbet och mötas av en stor Mario-pelare? Det är kul faktiskt. Jag har varit där lite över 21 år och det är faktiskt alltid kul att gå till jobbet. För det händer alltid någonting roligt och man har alltid någonting nytt att förvänta sig från Nintendo. Det är väl lite av charmen med den här industrin, ja, kanske. Man fantiserar gärna vad som pågår där inne, liksom att det är där alla spelfigurer frodas och så. Men är det liksom, är det en spännande arbetsplats att jobba på? Ja, det beror lite på vad man sitter och jobbar med faktiskt. Vi har inte så mycket hemligheter som man kan liksom avslöja och sånt. Däremot så finns det en del personer som sitter på information naturligtvis om framtiden och vad som händer, som vi planerar. Men det är inte så att vi sitter gömda i något rum, 40 utvecklare och jobbar på Super Mario 8 eller någonting. Utan så är det så inte. Dödade mina fantasier här. Men ja, sen också Bergsalas huvudkontor. Det ligger ju på Marios gata 21. Som förut hette Energigatan. Och det går ett rykte om att det skulle vara Bergsala som liksom lade press på kommunen att döpa om det till Marios gata istället för kommunen döpte om det självmant. Hur sant är det här ryktet? Ja, vi initierade ju frågan att vi ville döpa om gatan till Marios gata. Det var Ove Bergsten, vår grundare, som drev den frågan. Och vi ville ju vara först i världen med att ha en Marios gata. Och vi är ju faktiskt en av Nintendos äldsta exportkunder. Vi började den 1981 med Game & Watch. Ja. Så att det är en väldigt kul grej och det var ju kommunen jobbade ju lite på det här och hjälpte oss. Och en fantastisk invigning. Vi hade Markoolio spelande och massor av aktiviteter där och ungefär 3 500 besökare den dagen. Ja. Så det var jättekul. Ja, för det är en väldigt fräck grej, men man undrar just över det, varför man valde att göra så. Men det var för att det var en sån fräck grej att få göra som en PR-grej också, skulle jag anta då. Eller? Absolut. På den tiden så var det en gigantisk Mario i asfalterade gatan också, som man kunde se då. Men den nöttes ju bort med tiden kan man säga. Vad synd att man var liksom lite för dum för att uppskatta det. Bergsala roll här på Gold Pitch har ju varit att vara en del i juryn och så. Och att sitta och få ge lite feedback och prata om de spelen som har utvecklats och så. Men av de spel som gjordes, var det något som fångade dig väldigt mycket som du liksom tyckte att det fanns något speciellt som du verkligen ville se mer av? Jag tycker det är många av dem här som har presterat väldigt mycket mer än vad man kunde förvänta sig, tycker jag. Hela grunden till det här egentligen handlar ju om att jag och Lasse Kroner är gamla kompisar sedan lång tid tillbaka. Och vi har alltid pratat om att utveckla spel ihop eller hitta en ådra som får utveckla det här åt oss. Och det samarbetet startade vi för drygt 1,5 år sedan. Och i jakten på en utvecklare kan man säga, så träffade vi massa studios i Sverige och i Danmark. I Sverige så fastnade vi för Image & Form. Och vi kände att vi fick en väldigt bra feeling ihop med dem och de gillade oss också. Så vi köpte faktiskt in oss i Image & Form för att kunna utveckla våra idéer, framförallt på Nintendos plattformar i tanken då, och även mobila applikationer. Vad vi insåg snart, det var att de faktiskt inte hade tillräckligt med resurser, de behövde mer folk. Och en morgon när jag vaknade så insåg jag att vi måste göra en shortcut, eller vi måste komma att ta en genväg. Hur hittar vi utvecklare tidigt och får in dem i processen? Och då kände jag att vi måste ge någonting tillbaka till Kungsbacka, och så visste jag att det fanns en utvecklingsstudio här nere, eller en skola kan man säga. Och så kontaktade vi skolan. De tyckte det här var en lysande idé. Vi ger dem verkligheten och vi får chansen att kanske snappa upp en annan duktig människa tidigt i processen. Och tittar man på resultaten här ute idag så finns det ju åtskilliga människor här ute som garanterat kommer att ha jobbjudande. Låter alldeles fantastiskt, så man skulle kunna vänta sig att några av de här spelen kommer ses på en Nintendo-konsol i framtiden. Jag skulle bli ganska besviken om jag inte fick se det. Okay. Ja, men det låter ju strålande. Tack så mycket för din tid. Ja, tack själva.